got me a moldy. Oh! I'm in the heck of a haram. I hate this job. Nej, vi ska inte ha porrtanter på TikTok nu. Ibland undrar jag vad mitt liv har kommit till. Men får den här videon 30 000 likes, då köper jag en jacuzzi för mina balls. Tja, mitt namn är Anis Domdemina och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Jag vet inte vad. Mitt munspel är här, jag tatuerade på armen. Idag mina damer och herrar ska vi reagera på TikTok. Någonting som vi gjort väldigt många gånger på den här kanalen. Och någonting som typ alltid funkar. Det verkar som att ni alltid gillar när jag reagerar på TikTok. Och vill ni att jag fortsätter göra det så kommer jag göra det. Men jag måste säga att jag får lite panik varje gång jag är inne på TikTok. Men det är okej. Gislander har varit duktig nog och sparat ner massa förhoppningsvis roliga TikTok som vi ska kolla på. Men innan vi gör det vill jag bara säga, prenumerera på kanalen om ni inte har. Vi går med staplande steg. Är det staplande eller staplande steg? Mot 500 000 subscribers. Och vi har gjort det på mindre, eller lite mer än 3 år. Vilket är helt sjukt, jag kommer aldrig fatta någonting. Och allt tack vare er, jag vill att ni ska veta att jag är extremt tacksam. Och så är det. Och vid 500 000 subscribers så kommer vi faktiskt raka mitt skägg. Sen har jag lite sköna giveaways och lite sånt planerat i väldigt snar framtid också. Och för er som känner mig, ni vet att ingen gör fetare high beast giveaways än mig. Vi har gett bort LV-väskor, Yeezys, Teezys, allt möjligt. Och gjorde en vlogg häromdagen där jag gav bort Yeezys och Jordan. Så gå in och kolla på den. En av mina bästa vloggar någonsin, hands down. Om du svarar rätt på den här gåtan, då får du ett par helt nya Yeezys. Och med det sagt så ska jag sluta prata, men jag kommer garanterat prata väldigt mycket i den här videon. Så att vi går in på TikTok. Okej, okay, vi trycker play och kollar vart vi hamnar. Ajalla! Åh! Oh! Vad är det här för Cristiano Ronaldo från Lidl? Jag undrar vad han tänkte när han skulle filma den här videon. I am from Kurdish. Och så bara... Okej, okay. Vi går vidare. Åh, jag har sett, eller jag har inte sett den här, men jag har fått DMs om den här 5000, jag har aldrig fått så mycket DMs om en TikTok någonsin. Åh! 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 Bror! Oh my god! Loop också. Det var många, nu förstår jag varför jag fick den här skickad till mig så mycket. Vilken sjuk jävel. Det här måste undra hur lång tid det här tog att göra. Sjukt. Shoutout till amen_716. Det där var det typ det fetaste jag sett på TikTok någonsin. Sjuk är du? You guys, my dad literally just got punched in the face for being a Trump supporter. Like that was it. Just for being a Trump supporter. And I do it again. Bop, bop. Va? Jag vill veta vad ni som kollar, nu vet jag att ni som kollar på reagerar på TikTok oftast är lite yngre. Vad tycker ni om Donald Trump? Kommentera där nere. Ayo, TikTok Sverige check. Varför är det så långt? Kan du... vart var min inbjudan till den här tillställningen? Eller nu, jag skojar förresten. Jag är Sveriges, jag är sämst på TikTok förmodligen. Så att jag fattar, men ja. Dela med dig. jag skojar bara, jag skojar. Vilken är bättre, English eller svenska? English. Cola eller Pepsi? Cola, bror. Han Galadrius eller vad han heter, han är fett rolig alltså. Okay. Vanlig, light eller zero? Vanlig. Hundar eller katter? Hundar, 100%. Hamburgare eller nuggets? Hamburgare. Hallonsylt eller jordgubbsylt? Young Valle, hoodies. Hallonsylt. Pigelin eller päronsplit? Päronsplit. Okej, okay, det var ingen kul att kolla på, men kära till TikTok Sverige och kul att man fick en inbjudan. Mm. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Wait for it. RN nerds for it. Okay. Vi går vidare. How funny would it be for a never ending loop video to be at the top of the ending hashtag? Alltså jag har sett såna här loop videos där det ser ut som att den aldrig tas ut 100 gånger. Men det är alltid ett litet jack emellan. Now that would be funny, I think. Well, I don't know about funny, but it'd be cool. So, you guys know what to do.
Oh, by the way, I meant to mention this, but I was in bed thinking to myself, how funny would it be? Åh, det där var bra! Det där kan ha varit den bästa jag sett någonsin. Shout out till Mike Shim. Here's a summary of my 2020 so far. This is what my account looked. Okej, han ska summera. Jag tänkte säga att nu ska han summera det skräckigaste året genom tiderna. Men jag börjar fatta att det handlar om hans karriär. Så vi tittar vidare! Like on the 1st of January this year. On the 4th of January I created my second account, MemeTixSwe, for the Swedish content. This is what the metrics for the first 4 days of that account looked like. But not everything was amazing. I mean, I broke my nose in January too. In February we hit 100k on the main account. This is also... Vänta, i februari 100k? Hur mycket följare har den här killen? When I met my... March was hella boring until we posted this video, which really changed my life. It went viral. And then even more viral. 27 million views. It ended up being the number one video on hashtag Minecraft. The average views went up to 15 million for one day, and I gained 120,000 followers in that day. Even the days after, we got 100k per day. We also had a live stream, and by the end of March, we had 600k. That's crazy. Oh yeah, this is also when I dropped out of uni. In May, I turned 24. We celebrated the one-year TikTok anniversary, and also the Swedish account hit 100k. June, we got verified on both accounts. I just realized we forgot April. Literally nothing happened. I just wanted to say thank you to everyone who supported me. Keep pursuing your dreams. Here's a summary. My guy, MemeTix, du är en fucking kung, först och främst. Du är som skapad för TikTok. Du har sån timing i ditt delivery som är som gjort för den här jävla appen. Även om jag hatar den här appen med en brinnande passion, så finns det såna som dig som gör det så jävla bra. Och det kan jag uppskatta. Du skiter i din negativitet, aldrig något drama, aldrig något jidder. Det är bara fett underhållande och det har jag fett med respekt för. Och se det här som en inspiration. Jag har sagt det här förr och jag säger det igen. Hur mycket följare har han nu? Han har 846 000 följare. Han började vid årsskiftet. Så att, så här, är det så att du har en dröm om TikTok av någon jävla anledning, vilket jag inte aldrig kommer förstå för den appen är skräck. Men om du har en dröm om TikTok, jaga den. För att det är möjligt. Och kan han, kan jag. Framförallt om jag kan, då kan du. Så att, det är kul. Det här blev jag glad av. In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring. He said, Mary, Mary, Juliet, you'll never have to be alone. I love you. Ah! Jag aldrig fattar. Jag ser det också på hela min For You, den jävla dansen och låten. Jag fattar inte. Kan någon förklara för mig? Hmm. Apparently this filter picks a random video from your camera room. Holy shit! Oh my god! Ladies, I'm not saying that the key to a man's heart is necessarily a physical object, but think about how relaxed we would be after a couple minutes in the testacuzzi, jacuzzi for your balls. What the I personally fuck? Would be very calm. Ladies, I'm... Ibland undrar jag vad mitt liv har kommit till. Men får den här videon 30 000 likes, då köper jag en jacuzzi för mina balls. Om det går att beställa. Och så testar vi det i en vlogg. Det är lite skönt, jag ska inte ljuga, men ja. Det här var inte vad jag trodde jag skulle göra när jag skulle passera en halv miljon subscribers. Hello? Hey, can we talk for a sec? Yeah, I guess. What's up? I know we've been through our ups and downs, but I still really have feelings for you. You're joking. No, like... What am I just supposed to overlook the fact that you fucked my dad? Hello? What the fuck? Sluta pass folks föräldrar. Lyssna, snyggaste tjejer, ta inte så mycket smid. Yo! För att jag beroende snyggaste tjejer. Shish. Lyssna, snygg. Vad kollar jag på precis? Ska vi kolla på det här igen? Snyggaste, ta inte så mycket smid. För att jag beroende snyggaste tjejer. Shish. Jag fattar ingen, jag undrar vad kommentarerna är. Tappade precis. Tappar precis 100 hjärnceller. Do you want to see me eat this banana in 2 bites? Please no. Ja, men det här kommer vara haram. I hate this job. Ja, alltså. Det är lite läskigt hur TikTok är en app för barn. Men allting som är lite så här porrhållet får mest visningar. Fattar ni vad jag menar? Ja, jag vet. Men bra jobbat med bananen. Ja. You're telling me. Nej, nej, nej. Vi ska inte ha porrtanter på TikTok. Nu har det gått för långt. That I showered and shaved and exfoliated and moisturized for
for you to tell me that something came up! Donald Trump, if you're watching this, ban TikTok. Thank you. Nu när det är så fint väder så borde man ju passa på att gå ut. Men jag har faktiskt väldigt, väldigt svårt att lägga ifrån mig kortleken. Och det är faktiskt bokstavligt talat för att oavsett hur många gånger jag försöker lägga ifrån mig den så får jag alltid upp nya kort. Alltså hur gör han? Och här är ett problem som man frågar sig, hur gör man det? Jo. Han måste ju typ gömma dem bakom handen. Man tar en och slänger iväg dem tills de helt enkelt tar slut. Alternativet så kastar man iväg korten och så är de borta. Och så kan man ta fram dem när man behöver dem. Kan någon förklara för mig? Jag fattar inte. Och som vanligt, det är inte en TikTok-video utan att vi går in på vår kära vän Rasmus, Pontus Rasmusson heter han, Pontus. Pontus Official. Kolla senaste YouTube-videon så förstår jag. Alltså den här killen är den sämsta skådisen jag har sett i mitt liv. Hans val av sätt att tjäna pengar på är lite, vad ska man säga, under all kritik, om jag säger så. Men man måste ge, jag hade den här diskussionen med någon häromdagen. Man måste ge Pontus fucking Rasmusson att han aldrig ger sig. Han har blivit jagad, hatad. Han har fått videos efter videos efter videos om sina betalnummer, men han bara kopplar inte. Och så gör han det igen. Och samma sätt med så här, hans musik. Han, jag menar inte hata på någon, alltså, jag menar inte att han är sämst. Jag menar bara att det spelar ingen, för att alla säger att han är kass. Och oavsett vad någon säger till honom så ger han sig inte. Och någonstans måste jag ändå ge honom det. Att han lever liksom i sin egna verklighet. Och det finns, jag är nästan lite avis. Jag önskar att jag kunde ignorera all skit. Nu får inte jag ganska mycket, men nu får jag ganska lite hat i jämförelse. Men jag bara menar, det finns någonting med det som är, det är fascinerande. Och det är där någonstans vi kommer avrunda denna reaktionsvideo på TikTok. Jag hoppas som vanligt att ni tyckte det var kul. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant. Kommentera ner vad du heter på TikTok så kanske jag väljer att reagera på din TikTok i nästa reaktionsvideo. Och vad vill ni, tycker ni vi ska fortsätta göra TikTok-videos? Tryck på like, gilla videon, kommentera på den. Och får vi 30 000 likes, då ska jag fan köpa en, vad fan hette det nu? Testicle jacuzzi eller vad heter det? Och ja, tack för all kärlek, fortsätt prenumerera, fortsätt gilla. Följ mig på Instagram med Anders Donnemina, Anders Donnemina på TikTok, Twitter och alla andra sociala medier. Tack för all kärlek, tack för all support. Och vi ses, när vi ses, motherfuckers. Hej. Hej, hej. Hej då!